13 unit ton. Bestäm utan räknare. Kontrollera ditt svar med räknare. Vilket bråk är störst? 3 femtedelar eller 5 sjättedelar? Så 3 femtedelar. Eller 5 sjundedelar. För att se riktigt. Så kan ni få gissa, men jag vill inte gissa. Jag vill se. Så lärarna brukar strida mot eleverna där. Man kan se den, eller man kan gissa den. Men det gör vi inte här. Vi kan multiplicera det med 7. Varför det? Därför jag vill att de ska vara i samma täljaren. Så jag kan multiplicera den här med 5. Men jag stannar inte där. Jag måste göra också med täljarna. Nej, med 7. Förlåt. Här också med 5. Så när ni förlänger, ni måste se till att ni har, ni multiplicerar både täljaren och nämnaren. Multiplicerar både täljaren och nämnaren. Så har vi här 21 och 35. Här är det 25 och 35. Så har vi 5 sjundedelar. Är större än 3 femtedelar. Det här är A. Vi ska titta på B. Vad säger B? Vilka av följande tal är lika med 2 femtedelar? Så har vi 20, 50. Frågan är vilka. Det betyder att det är mer än 1. Så om vi förkortar det med 10, så är det 2 femtedelar. Ska vi titta på 12 tjugofemtedelar. Vi kan inte förkorta nummer, därför att 12 kan vi bara använda 3 och 4. Här är det bara 5. Så den andra, 6 femtondelar. Kan vi förkorta med 3 och 3. Så har vi 2 femtedelar igen. Den andra, 4 niondelar. Går det inte, därför att 4 kan du inte, 9 kan du inte dividera med 4 eller 2. Den andra är 8 tjugondelar. Kan man förkorta den med 4? Med 4 ser vi att vi har 2 femtedelar. Så vi har 3 som vi har. Vi fick se. Det är 20 femtedelar. Och den nästa är 6 femtondelar och 8 tjugondelar. 3 stycken.